Trots konsumenternas krav på bättre djurskydd kommer det nu nya avslöjanden om hur djur hanteras illa på såväl gårdar som i slakterier. Här är det senaste exemplet. En lantbrukare utanför Örebro som misskött sina slaktdjur. Fyra ungtjurar som levererades till slakteriet i Skara hade så kraftigt förvuxna klövar att det orsakat djuren lidande enligt veterinären. Såna här bilder kommer naturligtvis alltid att förekomma då och då. Men med det målmedvetna arbete som vi bedriver så kommer det att bli färre. Hur ser ert målmedvetna arbete ut? För det första så handlar det ju väldigt mycket om information och upplysning. Och även då en mera konsekvent genomgång av det som vi kallar för miljöhusesyn. Där man tittar igenom helt enkelt, vad ställer samhället för krav på en och vad ställer våra föreningar för krav? Det här låter ju som ett ganska långsiktigt arbete. Som konsument reagerar man ju väldigt snabbt om man ser såna här bilder. Man väljer fisk istället för fläskkotlett då? Jo, tyvärr så är det nog så. Och det här är ju sånt som vi måste ta i då och vi är medvetna om att konsumenter reagerar på det här sättet. Men varför är det så många, får vi se såna här bilder då på slakterier? Säger så här att det är ju inte ofta det inträffar, men det inträffar. Och när det inträffar så är det väldigt olyckligt att det gör det. Och då måste vi åtgärda det så fort som möjligt. Men varför ser vi de här bilderna? Är det på grund av lönsamhetsproblem eller är det att de plågar djur för nöjes skull? Nej, det finns ingen som plågar några djur för nöjes skull, det kan jag direkt säga. Utan det här kan bero på en hel rad olika orsaker. Det kan vara så sjukdom, det kan vara olyckshändelser hos den som sköter djuren. Naturligtvis en dålig ekonomi. I Uppdrag granskning som sänds i SVT 1 imorgon klockan 20 kommer ett längre avslöjande reportage om hanteringen av djur på svenska slakterier. En cyklist skadades allvarligt vid en olycka på Rudbecksgatan i centrala Örebro sent i eftermiddags. Det är fortfarande oklart exakt hur olyckan gick till, men enligt ett vittne på platsen åkte cyklisten mot rött ljus och körde ut framför en bil som inte hann stanna. Det omdiskuterade rötslammet från Örebro som hamnarbetarna i både Köping och Västerås vägrat att lasta kan nu vara på väg till Skåne på hemliga vägar. Företaget Rangsells som säljer slammet har valt att transportera det från hemliga hamnar för att undvika vidare uppståndelse. Samtidigt avråder bondeorganisationen LRF i Skåne sina medlemmar från att sprida rötslammet på åkrarna. Tvångsförflytta mobbare och dra in deras studiebidrag så vill Folkpartiet komma till rätta med mobbningen i skolan. Idag presenterade partiet sin riksdagsmotion om mobbning. Det finns ju rapporter om att det är hundratusentals barn som varje dag går till sitt eget privata helvete. Och det vill jag förhindra. Det kanske inte går helt att utrota, men genom att debattera, genom att diskutera och skapa förutsättningar för rejält förebyggande arbete. Och när det har gått så långt att vara solklar på vilka åtgärder som krävs när det inte går att göra något annat. Då tror jag man kan få det här bli mycket, mycket färre människor. På en presskonferens på ett café i Örebro presenterar idag Folkpartiet sitt förslag på hur man ska komma till rätta med mobbningen i skolan. Det handlar delvis om förebyggande arbete som att återinföra speciallärarna i skolan. Men Folkpartiet vill också ha en rad tvångsåtgärder. Skolk ska stå i betyget, mobbare ska riskera att bli av med studiebidraget, mobbargruppen ska splittras och mobbare ska kunna tvångsförflyttas till andra skolor. Man måste kunna flytta på en mobbare för att dels markera att så här får det inte gå till, men samtidigt för att kunna hjälpa både den som är mobbad, för den ska inte behöva leva ett sånt här liv i en vardag i skolan, men samtidigt också kunna ge en nystart till den som mobbar, för den som mobbar behöver också hjälp och support på något vis för att känna att livet är meningsfullt. Jag behöver inte terrorisera andra. Landstingen i Örebro och Västmanlands län inför nu fria sjukresor om man som patient söker vård i ett annat landsting. De landsting som man ska samarbeta med är Dalarna, Uppsala och Sörmland och de fria sjukresorna gäller från 1 oktober. Hyresgästföreningens riksförbund får allt färre medlemmar. Under de fyra senaste åren har medlemsantalet sjunkit med 4100 i Västmanlands län och 1700 i Örebro län. Dålig kommunikation med medlemmarna samt billiga bostadsrätter är några av orsakerna till minskningen, tror man på Hyresgästföreningen i Örebro.
I höst startar en ny 5-poängskurs i dans vid Mälardalens högskola i Västerås. Utbildningen är ett samarbete mellan högskolan och danshögskolan i Stockholm och är unik i sitt slag. I kväll var det antagningsprov. Kursen är ett försök, men trots att anmälningstiden varit kort hade 33 män och kvinnor ansökt till de 20 platserna. Jag har alltid varit intresserad av dans, så jag tänkte att det här kunde vara något nytt att prova. Testa vad man har för grunder och sådär, om man har någon nytta. Och, ja, lite sådär, kul. Det är för att jag tycker att dans är en stor del av livet. Och jag tycker att jag skulle vilja göra lite mer än bara teoretiska saker. Varför blev det just Västerås? Det är ett samtal som jag har fört med ett antal rektorer inom Universitets- och högskoleförbundet där jag möter många rektorer och Västerås. Vi kom snabbast till skott, kan man säga. Kursen som sträcker sig över 10 onsdagskvällar ska vara allmänorienterande. Ingen fame-skola här inte. Och antagningsprovet gick mest ut på fria rörelser. Det ska ge en allmänbildning i området dans. Både en fördjupad förståelse av vad det är att se på dans, den scenkonstnärliga dansen, att göra sig mer medveten om alltså hur jag uppfattar vad jag ser. Hur gick det? Ja, det gick väl ganska bra tror jag. Det är svårt att säga, men det kändes bra i alla fall. En helt ny typ av skridsko från Örebro håller på att göra sitt intåg i hockeyvärlden. Den nya skridskon består av 3 hopbyggda skenor som dessutom kan bytas ut snabbt. Och nu efter 5 års utvecklingsarbete ska skridskon börja serietillverkas. Den här nya skridskon ser nästan ut som den gamla typen av skridsko. Ja, dels är det en mycket bra sko på skridskon och sen är det lite bredare skenor än vanligt. Så det finns lite andra förutsättningar än om man jämför med vanliga skridskor. Ja, just skenan är väl det som skiljer sig mest. Det har tagit 5 år och många miljoner att utveckla den nya skenan. Den är uppbyggd på ett sätt som är en bandyskena kan man säga i mitten. För det är en längre åkyta där och sen hockeyskena på sidorna. Men nivåskillnad framåt och nivåskillnad bakåt. Och det är för att ju mer man trycker på när man åker i en kurva, desto mer nivåskillnad måste man ha för att isen ska ligga kvar. Hela skridskon är en lokal produkt. Skon tillverkas i Kumla. Stålet till skridskoskenan valsas i Skyllberg och slipas till i Nora. Och den kan bytas ut. Och det är då fördelen att det går väldigt snabbt. Man behöver inte ta av sig skridskon, skicka in den med materialen för slitning. Utan du byter den samtidigt som du sitter i båset, gjort på kanske 20-30 sekunder. Samtidigt så finns det massvis med olika skenor man kan sätta på för olika hårdhet och på grund av isens kvalitet då. Den här veckan börjar den nya skridskon serietillverkas och den ska kosta som en vanlig skridsko. Marknaden är enormt stor. Det säljs 5 miljoner par skridskor varje år. En skena kommer kosta ett par då, men säg kommer kosta ungefär 100 kronor ute i butik. Och det är ju då jämförbart kanske med 60 kronor för en slipning eller 50 kronor. Hittills har det varit svårt att locka svenska elitspelare att köra på den nya skridskon. De flesta har redan kontrakt med andra tillverkare. Men männen bakom den nya skridskon skyndar långsamt. Och de börjar med att introducera skridskon hos de unga spelarna. Vi tror väl inte att vi vill ha hela marknaden. För då kanske man inte kan förse alla med skenor. Utan får vi en 10% eller något sådär marknad så är vi jättenöjda. ÖSK tog emot Hammarby med 3000 medföljande fans ikväll på Eiravallen. Det handlar om allsvensk fotboll som ni ser. Såväl Hammarby som fansen lär vara nöjda eftersom de vann med 0-3. Det här är 0-3-målet vi ser här. Och så vädret. I natt blir det klart och därmed kallt och det är risk för frost. Imorgon blir det halvklart till klart. Och uppehåll. Morgonen blir kall men sen hamnar temperaturen på en 10-11 grader och det blir svag växlande vind. På onsdag fortsatt uppehållsväder, svag västlig vind och 11-12 grader. Här säger vi tack och lämnar vidare till Sportnytt.